är inte bara vilken silverpris som helst. Vad det verkar, för den här går ju på bakhjul till man gasar och sånt. Men någon sa att det var en Müller-cylinder och en annan var helt bombsäker på att det var en Flink och en tredje Lindström. Så om vi filmar lite här så kanske den fjärde kan säga att det är en Husqvarna-cylinder. Det är en stor topp, stor cylinder, stor förgasare. Den här Delorto luftrenaren, den finns faktiskt i Flink-katalogen. Så. Men tanke på den så är det kanske att det är en Flink. Och det var ju bra krut på i den. Kopplingen orkade inte riktigt med krutet. Sen är det originallack. Den är inte helt rak, men det är ändå fränt. Skärm och hela bakramen är ändrat till något som håller istället för Silverpils original. Här ser ut som Honda 125, så. Vi ser mer. Lyset är nog från samma Honda 125. Tuta. Funkar. Sen är det så här Cross Earls gaffel. Så det här är väl så här typisk enduro-hoj från tiden. Innan det fanns riktiga att köpa från Husqvarna. Men det är ju inga 9 hästar den här längre. Det är ganska mycket mer hästar än den så. Den är registrerad. Av skylt. Årsmodellen vet jag inte, men om vi filmar skylten så kan ju de som är intresserade kan gå in och kolla vad det är för något. Så går vi runt och ser på den här sidan. Sportigt avgasrör. Ser ganska hemgjort ut. Och ja, även inte mer. Ser nog ut att ha varit fixad lite i ramen där. Störtbåge under. Det här är ju mer tävlingsredskap än en vanlig silverpil. Men den är inte så stor. Vi säljer den här för 23 000 kronor. Så det, och den har ju papper läggat som en silverpil. Och jag tror man kan ha ganska kul med den här, fast det är nog lite fixeltrick så här. Den verkar ju gå ganska fort faktiskt. Det är bara att höra av er. Tack och hej.